Am de hoia bat era te mana so. Vi ska kunna göra så, vi ska kunna dela personerna på mitten, vi ska kunna trycka in ögonen, vi ska kunna krossa skallen och accept. Ska vi se vilken är det Medusa låter vara spela igår. Nej. Jag har inte vuxen på min stream, skärp dig. Det där nej. Vad står det? Till Bertil att göra. Ja, har det att streama. De gör det där bara, okej. Why are you like that? Only Swedish here, man. Who the fuck are you? Jag är 5 år. Man, du låter 10, skärp dig. Säg, alltså skärp dig. Hur gammal är du då? 20 plus. 20? Yeah. Plus, sa jag. Han vet inte vad 20 plus är. Vad är det? Det bor i en lägenhet och sånt. Jaja, du låter toxic. Är du toxic? Vad sa du? Är du toxic? Nej, jag är inte toxic. Inte? Nej. Where, why are you lying? Vad är Reddy då? Hallå? Mm. Jag tror att jag har Venman här. Du är nyspelare alltså. Du är ny. Level 5, ja. Ja. Level 5, trevligt. Jag köpte det för några minuter sedan. Oh fan. Var det värt pengarna då? Ja. Chris, ready. Härligt. Ja man det ens? Stor text, ready. Inget toxic nu, okej? Det pratar man i meckan ens. Eller ja. Original kan vara tid. Alltså, de är tre mannen. Han är typ 12. Hör du den sista? Där vill vara du med när den där 10-åringen i Phasmophobia spelar Hello? Med oss. Paradise. Det är kanske ett år sedan. Nej. Han blev legit rädd och typ bara, nej, jag får ont i magen. Hello, Paradise. Hello. Scrim is going. Ja, Christo var det. Va? Han 10-åringen i spelar fast på frågan. Alltså. Ont i magen. Lycka till nu, boys. Du som är 20 plus, du kan du så här mycket, eller? Mannen, jag har spelat sen det kom ut. Jävlar, har du 2017 då, eller? Fan. 2016. 2016? Jag tror att det kom ut. Alltså, då föddes jag. Åh, du känner. Han är toxic. Ja. Just då, håll för honom nu. Detta kommer låta. Snälla, säg att det är jag. Det är jag. Oh, sitt ner era jävlar. Was that real? This can't be real. Hur många minuter vill ni ha på er att förbereda? Vad i helvete? Ska vi teama eller vill ni köra en egen grej? Liksom. Jaha, okej. Okay. Snygg du är då. Yes, tips boys. När ni springer så ser jag er på gatan och allting. Så gå väldigt mycket och jogga väldigt mycket. Annars kommer jag kunna se er 100 gånger mer. Hur vet man om man går eller joggar? Hello motherfucker! What is your name? Hej, din mamma! What is your name? Va? Ja, men snälla, sluta. Jag låter det. Alltså det där är så sorgligt om det är så. Vad sa du? Hur joggar man? Du trycker bara en gång i alla fall. Då går man bara. Ja, shift. Jag går att springa snabbare så alltså, eller? Ja. Så som Chris gör nu, då ser jag hans puls över hela jävla skit. Och det hjälper ju inte att gå, för då hinner jag kaffe. Kolla på detta, kolla på detta. Hejdå Chris! Hejdå! Love you!
Fan vad synd att jag tog han först när han var ny också. Ja, Jesper, vill du vara nästa eller? Ja, ska jag näst på tur. Liksom, det är helt förståeligt om du vill. Det är liksom inga krav, ingenting. Det är bara förståeligt om du vill. Ja. Yep. Bara kom ihåg att jag tycker om mig oavsett vad. Men dig, Filip, det är ett undantag. Alltså. Ja, tack. Hallå där! Ah, you're going outside. I see. Vem var det som sprang mitt i vägen? Nej, pardon, I'm dead. Ah, hallå? But I think it's good. So I can eat my... Alla Magdala! Ska ta dig levande! Är det du som inredde detta huset? Daddy, daddy, hurry! Daddy, daddy, hurry! Jag sa sån scary... Nej, jag vet inte vad det var som stade people. Nej. Apple pie med ice cream. Hallå, ni som är inne i detta huset, hallå? Ni glömde låsa dörren. Ja, yep. Also, I can play my gacha game on my phone. Jag försöker komma ifrån, starta bilar och liknande. Come help, I'm dead, actually. Väldigt simpelt, väldigt simpelt. Bilbatteri och bensin har sett, men jag har inte tagit. Ja, du behöver nog båda. Du behöver bensin, bilbatteri och nycklar. Det dog igen. What the frick is that? Why are you mad? Why are you like that? I thought good day, fellow human. I thought you were... Vill du ens fråga? Vem är du här ens? Not the hell. Ingen utav dem där. Vem var det som sprang in i mitt trap? Det där var ju bara pinsamt. Jaha. Just det, jag har kvar kisar. Fan, dill att göra nu. Hallå! Help! Oh nej, hej då! Hej, hallå, lösenord, ja. Lösenord, ja. Är du inne på toan, eller? Nej. Vad fan tog du iväg? Hey, walla, du måste betala och komma in, ja. Ingen kom in min hus gratis. Mannen, vad tog du iväg? Jag måste sluta vara snäll. Hej då, Göran. This is not work. Filip! Mm. Puss på dig. Ja. Puss och kompisar. Ja, jag har bensin. Ja, I see you on the other side, bro. Oh, hallå, hejdå! Hejdå, toxic! Sluta vara toxic! Jo, du är toxic! Hope you enjoy Happy. Your burrito. Han bara, du feg eller medan jag har tryckt in skallen på. Liksom, hallå. Mannen, jag tror att du har fattat fel. Ja, oh, lite så. I think you're fucking wrong, bro. Men sluta vara toxic då! Din kompis är toxic! Jag ber! Nej! Vad fan gör du? Nej! Om du skulle lyssna på mig, jag skulle inte döda dig. Nej! Åh, vad händer med det? Ja, tyvärr. Jag kanske inte låter prata. Ja, jag vet. Tills du är borta. Vänta lite borta.
Men vakna! Hur mår du då? Oh, är det där i hör? Vad är det bara vi kvar eller? Bara du och jag kvar. Jaha. Ja, oh, shit. Hej då. Why are you running? Why are you running? Why are you running? Vänta, vem är du? Vem är du? No! Kan det vara Lili? Stå still, man. Stå still, man. Stå still. Never. Pussy. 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 No! Slå åt rätt håll eller var bra också. Nej. Fili fick en flytt och ur. Vad fan hände? Vem är detta? Jag kom hit! Är det Jesper? Den enda som är kvar till det. Han har sett mig på fri. Fan! Jesper, jag har en deal till dig, okej? Jaha. Jag har en deal. Jag går på tid. Jag ska gå och sätta batteriet i din paddel, eller? Nej, nej. Så. Jag hjälpte dig precis. Help! Oh god! Oh, jag kan inte. Har du kniv på dig? Nej. Jo, då har du kolla. Då har du visst kolla nu. Nej, kom. No! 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 Snabbaste matchen jag har vågat att göra. Helvete, jag hade nästan fixat den där bilen. Jag hade nycklar på mig. Come to mommy, Jason. Come to mommy. Jag hade tankar, jag skulle bara sätta i batteriet. Return to mommy. Kan man ha flera grejer i inventorn? För liksom jag hittar machete och sånt, men jag kunde liksom inte... Tre stycken grejer. Ja, för jag kunde bara... Jag liksom tog upp en så liksom lade ner den andra. Ja, om du plockar upp vapen så är det bara en grej. Du står inte stilla. Ja, men du skulle ha fler då. Om du skulle stå stilla skulle du låta dig gå. Jag skulle döda den ändå. Vi tar samma karta, för jag vet hur man dödar Jason på den här kartan. Man ska alltid vara mer än, vet du, två. Man ska aldrig vara själva. Man ska alltid gå ihop. Chris, ready up då? Va? Nej, vänta. Redda inte upp. Nej. Inte nu, vänta. Vänta. Music master volume, vi tar den. Det är gaming volume, vi tar den. Men hur togglar jag så jag kan ha för liksom typ bensindunk och machete då? Det går inte. Nej, men du kan ha typ... Det är därför man alltid ska gå tre stycken. För att när Jason grabbar det, du vet, då kan någon slå Jason med machete eller vilket vapen som helst. Då tappar han den personen han har grabbat. Så man måste vara snabb när man ska slå liksom. Yes, nu kan du trycka. Det är därför jag säger att man aldrig ska vara själv. Så om jag blir nu så ska ni tre gå tillsammans. Och om någon annan blir så ska de andra tre gå tillsammans liksom. Man ska liksom typ två utav dem ha vapen och den andra bär något i sand. Det kan ju, det räcker bara med att en har vapen. Egentligen. Jo, men det hjälper ju inte om Jason grabbar den som har vapen då va? Nej, då är det ju rätt så kört för de andra. Eller han liksom. Ja.
Daddy, daddy, hurry! Boobam! Daddy, daddy, hurry, I saw something scary. Skjuter du mer eller? Kan du inte cykla eller? Jo, jo, jag kan cykla din jävla. Jag vill inte slutföra den. Åh nej, det är Jesper eller Filip. Väldigt kallt. Jag tror det är Kristoffer. Kristoffer. Åh, jag var hippie av den. Was that real? Chris. Can't be real. Det är väldigt viktigt att låsa alla dörrar, så lås dörrarna. Lås? Hur gör man det alltså? Du stänger dörren. Okay. Och sen håller du in i. Kolla. Sen håller du in i. Så, lås den. Jag vet inte den kontrollen ens. Nej, det är i. Allting med att plocka upp och öppna saker och låsa saker i. Lättar du upp ett vapen, Chris? Ibland. Det funkar med en stekpanna. Vadå, vi ska tillbaka till köket? Du ska tillbaka till köket, du är hemma i köket. Jag är inte i köket nu. Nej, men du är hemma i köket. Just det, vapen kan gå sönder också om ni slår för mycket. Det är bara ett basic tips. Bensindunken står här, Chris. Ha? Du död redan. Helvete, nästan. Drog yxan i väggen i dörren. Jag hade lite rönt där. Gå inte på denna nu, Chris, för då är det... Okej, då går jag på den. Den är till mig, va? Eller va? Den är till mig. Bensindunken. Så plocka upp bensindunken. Ska vi locka hit? Fan, vad ja. Du springer. Du kan gå ut och tanka. Men den svart bilen, va? Bilen utanför. Nej, det kan du inte alls, för nu är han här. Ja. Abra! Abre. Brä. Fan, tar man upp träffarna? Ja. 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 Nej, Chris. Nej. Jag bara hör någon strypas. Där inne. Jag sticker. Sånt gillar du, ja. Vad tänker du på? Ja. Vi pratar jämt om strypningar. Jätte. Strypsäcken så. Alltså Filip, jag hör dig. Du har gått förbi mig, jag sitter i en buske. Screamar du, Chris? Ja. Hej, Liven! Hallå, vad kört? Hej, vloggen! Tja, blockering luckar på här. Vart är du, den stäver? Fan vad det måste. Christer! Ja? Spring då, gubbjävel! Varför? Ja, bra dörrar på. Vart är småpojkarna? Som heter Dildo. Varför öppnar du inte där från början, va? Alltså... Filip, jag fucking hatar det, visste du? Alltså, riktigt, varför? Hej. Kom igen, hej, Jesper. Det stämmer nog min gubbe hade. Daddy, daddy, hurry! Daddy, daddy, hurry!
Jag är nästan klar med batteri. Jag började på en laddning som inte. Jag sa, jag var nästan klar. Oj, smäller bilen. Har du lugnt? Ja. Sist. Ja, lacken. Jaha. Och gör du en lövhög så kan man hoppa i den. Fan, använder man all den andra skiten där? Knivarna, det är skålen. Oj, kan man inte hoppa? Alltså, var är ljus? Liksom, hallå? Okej. Smitta! Ja, lever du Christer? Ibland. Nej, jag dog. Han efter dig? Jag dog. Ja, Christer dog. Han sprang in i en trap. Minsta mina försvann. Varför springer du in trap för? Trap? Vem då? Du? Eller du kanske inte gjorde det? Nej. Stamina försvann. Mm-hmm. Lever du, David? Nej. Ja, såklart jag lever. Jag har fucking pro på det. Alla ni är skadade. Inte du längre? Jag är inte skadad. Bara mentalt. Då är du inte ensam. Har du börjat fixa på någon oh my god! Bilen? What happened? Yes, Pat. Fan vad ni springer. Jo. Jag har riggat trap när du gick in. Det är nice. Hejdå! Hilver, vart fan gick du in? Fast en till dörr. Ja. Okej, Afrika. Med tanke på att den andra dörren inte var öppen så tänkte jag att du var kvar inne i rummet. Och det var du. Vad händer när tiden går ut? Om vi inte kommer därifrån så vinner vi. Eller nej, förlåt, han förlorar när tiden går ut. Liksom, hur kunde du teleportera dit? Man kartar som helst. Ja, men liksom... Bara att Filip spelar ju pussy så han slåss istället för grabba. Jag vet inte vad hon med. Men du syntes ju inte först du stod precis framför honom. Och då sån där speedgrej, vet du. Nej, för då skulle jag ha hört det. TP gör det. Någonting sånt. Vem vet? Mm. Jag vet inte om det i alla fall. Seek and destroyed. Chris stod genom en dörr.
Så dog han i en dörr? Ja, genom. Jag drog yxan igenom en dörr och så dog han. Det är som bullshit right there. Ja, det var väl Jesper? Men Jesper? Ja. Nej, jag var i garderoben. Ja. Någon dog i alla fall i en dörr. Ja. En dörr? Jag dog ju i bilen. Mm. Ja, någon dog i alla fall. Ja, någon. Ja, någon. Men än så behöver vi inte. Jag dog sist i alla fall. Ja. Jag var så jävla skadad så jag bara, fuck it, jag sitter och chillar så fan död när man dödar mig. Jag bara... Ja, tryck ready up då. Chris. Why are you like that? Varför spelar ni två som tjejer? Ni måste ha någonting med tjejer att göra alltså. Mm. Jag kan inte välja kille. Jo, det kan man. Ja. Jo, det kan man. Jaha, det var ju bara level... Ah, sluta lek. Ah, yes. Nej, det fanns killar också. Jag kör som kille. Vi säger That's nice paradise. That's nice. Ja, ja. That you can enjoy things. Connoisseur, you know. Det är nu snart Jesper börjar skrika hans unge vakna. Det är problem. Ja, det är lugnt. Du bara låter unge skrika. Eller bara håll käften. Nej, det är inte så lätt. Lättväckt. Får du sova mycket om dagarna då? Nej, men på nätterna. Det är ingen skrikande bebis då? Det är en söpande bebis. Bara när du har den vid micken. Alltså vad fan var det? Det var fan roligt alltså. Akta dig. Jag ska akta mig, jävla psykopat bebis alltså. Sucks. Yes, just huh? Huh? They're here, Jason. Find them. Kan hjälpa att spela på mobilen? Jag inte spela. Nej. Nej, detta finns inte på mobil, va? Men jag spelar mitt mobilspel, va? Jag kommer inte ihåg hur man joggade. Skift? Nej, då springer du. Jag får att man ska dubbeltrycka på någonting. Jag kommer inte ihåg vad. Jesper, du och jag vänder bara. Det beror på. Jag dödade, jag hade en mercy, men jag gav dig en deal, men du tog inte dealen. Har du? Alltså om du hade tagit dealen så skulle jag vara vän med dig. Och låta dig öka bilen och åka. Inte för att jag vet exakt hur man ska stoppa bilen. Tänder man lampan i alla fall. Ja, lampan tänder du på F. Nu joggar jag. Hur gjorde du då? Jag vet inte. Jaha. Jag bara tryckte på knappen. Och så gick jag in i min egna trä. Åh! Det går bra nu. Ja, jag hör det. Alltså, vad fan gör ni egentligen den spelar? Åh. Jag orkar inte. Där, hör du. Assassin's Creed. Kristus, nu mördare. Men? Men det är där man är så tyst. Nice, tack för joggingtipset. X är det man väljer att gå och jogga. Please, no! Oh! Aj. Det dödade man. Den vaknade. Okej. Stop, Jason. Ja, vad är det som skriker? Make them suffer like we did. Vad gör den här knappen? Det är en bra fråga, vilka knappar som jag valde alltså. Vad gör den här knappen? Mm. Men det var typ cooldowns, pansgrejer också. Ja, ja, det är bara för att survive, men bara för att Jason ska vara alldeles för uppe. Mm.
Det ska ju likna så mycket som i filmen som möjligt. Det är ju det som är tanken i spelet. Mm. Movie? Hemma och hyra moviebox. Vad sa du? Hyra moviebox. Jesper? Men jag har en jättebra kompis. Jag dödar han! Okej. Okay. Han lever! Nej, du knockar bara han. Då har du några minuter att springa därifrån snabbare. Det är bara en karaktär i hela spelet. Varför stod du kvar där? Det är bara en karaktär i hela spelet som kan döda Jason. Tyvärr. Satan! Tyvärr. Är du död eller? Vänta. Ja, det kommer snart. Oh shit! Sluta teleportera! Hej! Hej! Hej då! Hej! Why are you screaming? Hej, ska du någonstans? Han hoppar in i huset där han Jason är. Ska du någonstans, Jesper? Ska du någonstans, va? Pundare? Det låter som att det går bra för dig, Jesper. Alltså. Ska du någonstans, Jesper? Bra, jag är på mig. Hej, Jesper. Är du någonstans? Håll på djup. Är du någonstans här? Ingenstans. Jag är ingenstans! Är det här Jesper? Där dog han. Förbannat. Kan man... Nej. Varför dog du för det? Ja, jag fixar batteriet på en bil i alla fall. Fan, man hinner inte göra någonting. Jag måste ha mer spelare. Ja. Dead by Daylight är det man i alla fall gör liksom saker och typ gömma sig för mödan, för mödan är liksom långsammare än överdöden. Ja, vad fan vill du mig? Kom ut lilla pojk. Kom ut. Kom ut nu. Kom ut. Kom ut. Kom ut. Kom ut nu. Andra. Kom ut nu, pojk. Fan. Jag kommer ut på ett villkor. Nej. Ett villkor. Inga villkor. Kom. Huggen med en... Exakt. Jo, kom igen nu. Madde, försöka. Chris, vad gör du? Ja. Du kan inte göra någonting i huset så. Vad sa du? Ja, jag är i ett hus alltså. Grip dig. Jag har inte sablat fällor. Nej. Fin bil du har. Tack. Jag lånar den. Stäng det här. Jag vet vad jag håller av detta. Jag vet vad jag stänger en gång till. Jaha, någon som öppnar den där då?
Nej. Nej. Alltså fucking fastna oh. Ja. Va? Hello red cat. Fan vad jag fastnar överallt. Högerklicka då. Fångna! Ska du dö eller inte? Jag vill inte dö. Du bestämma. Du då? Om jag fick välja så vill jag leva. Vilken är emo? Va? Jag är emo nu också. Fan vad äckligt. Jag kommer åt bilet. Vad ska du göra? Hej! Vad ska du göra? Vad fan? Vad hände? Fastnade? Hej! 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 Du, jag har en deal, okej? Okay. Va? Jag tar det som no deal. Deala! Jag stod fan as långt ifrån! Ja, precis. What the fuck? Ja. Ja, nu ska jag gå och tillbaka och klippa mina buskar. Till en träkoja. Fan, störde mig. Ja, störde det. Do you have this game, Red Cat? Do you maybe want to play with us? Nu lär jag nazister bli då. Blir nazister? Magister? Jag vill ju bli Jason då. Då är det Jesper. Mm. För Jesper inte var det. Jag vill ju spela med nya karaktär som jag fick. Men... ja, men väl. Kan man välja bort att man spelar Jason? Ja, du vill inte spela. Så. Nej. Alltså, det går ju alltid att lägga... Men då måste vi tillbaka till lobbyn. Jag har satt så att jag vill spela Jason 70% av resten med Survivor. Oj. Ja, jag vill spela tjejer nu. Det kommer du säkert få göra, för det är väldigt sällan att bli Jason två gånger på rad. Då ska man vara ett väldigt dålig Jason. Som inte vet... Är du dansk, Devil? 50% om inte mer. 50... Uff. Jag är faktiskt osäker. Vi har ju en dansk i chatten. Riktigt dansk. Har vi? 100% är det. 100%? Ja. Då skulle du säga Busse till han. Vad tror du det ens? Bög. Vad fan? Han är bussen som tycker om Klase. Ta det lugnt här. Respektera mina tittare här. Ja. Hej tittarna. Ja. Hej hej chatten. Tja tja bloggen. Det börjar bli varmt här. Ja, jag vet att jag är lite hot. Oj! Jag spelar ju tjejkaraktär alltså. Nej, usch. Jag tänder inte på tjejkaraktär. Det är lite sämst att det är bara svarta karaktärer som kan springa. De var mest mina. Fan. Brö. Ja. Som dark shit. Och de kan springa snabbt också. Det kan inte vara andra. Det är faktiskt sant. De har faktiskt gjort detta spelet lite rasistliknande. Nej. Bryter de sig in i hus snabbare också? Oj, vad fan Jesper. Oj, är det party? Ja. Oh, det är jag igen. Tror jag. Eller är det någon annan av er som har det skinnet? Nej, det kan inte vara. Redcat har varit i Sverige. Då med oss en random spelare som vi inte hade. Ja, jag är emo. No. Någon som vill teama. Ja. Ingen. Vem är det? Den pojk? Jag vill teama. Vad fan?
Ja, jag timmar gärna. Oh my god. Låter som en bra idé, alltså. Ska inte ljuga. Vad är du då? Jaha. Litar du inte? Ja, okej, just det. Vi sitter i Discord och var. Skart. Hur låser man? Håller det. Okej. Okay. Alla dörrar går upp, inte låsa. Nej, vissa hus saknar dörrar på den här kartan också, som jag tänker på det. Många dörrar har det här huset? Jag vet inte. Hej, jag hittade en dörr. Ja, det är det. Jag orkar inte. Hej. Hej då. Nej, hur missar jag dig? För jag är inte svart. Chris, lyssna på mig, lyssna på mig. Nej. Lyssna på mig. Nej. Lyssna på mig. Nej. I'm your friend, okay? Din mamma är en vän. Va? Oj. Va? Väl känner ni varann. Ja. Är du rasist? Nej, bara din mamma. Okej. Och nu jävlar. Du drar mamma och kuttar den. Mamma kuttar den. Kortet sa jag inte, kuttar. Vad fan är kuttar? Varför ramlar du? Jag vet inte. Det är onödigt. Hur gör man det ens? Ramla? Ja. Hej då. Det är att du springer för mycket zigzag och så konstigt. Gör man? Mannen, du gjorde bort dig. Denna dörren är ett slag. Nice då. Jag kan inte springa längre. Ja. Hej. Mår du bra? Allt bra? Hej. Allt bra? Allt bra med dig? Alltså, vänta. Dörde jag inte dig först innan också? Nej. Inte? Först innan, vad var det? Förra matchen? Nej, första gången jag var. Ja, det gjorde du. Ja, tänkte jag. Vad för mig det? Lite elakt av mig. Jag skulle döda dildopojkarna. Dildopojkarna? Ja, de hette ju dildo. Jaha. De dödade jag näst först. De lämnade också efter jag dödade dem. Det är det som är så roligt. Gjorde de? Ja. De var med tills spelet var slut för att få poängen. Sen lämnade de. Mm-hmm. Ja, just det. Anyone out there? You have to come to Camp Crystal Lake. Bring a gun. Oh God, he's killing us. Oh, Jesper. Jason's alive. Tycker ni inte om att vara vid bilarna eller vad? Hur det där, Jesper? Jesper. Vill du ha en ledtråd? Okej. Gå under till vattnet. Okej. Jag har det. Nej, så jag kan spela på min mobil. What the fuck, var det någon här inne? Aj, fan. Vad gör du? Det där är synd om dig. Jag ska låta dig gå. Det där var synd om dig. Kan jag inte släppa det eller någonting? Det där var jävligt synd om dig. Ska inte ljuga. Jag tar min bensin och vi kan gå här nu. Ja, hejdå. Vi ska se, jag ska... Vill du gå på den va? Hjärtat ska jag. Nej, du vill inte gå på den. Så man bestänger dörren utåt. Ja, jävla idiot. Jag trodde bättre om dig, Jesper. Shit. That's some sus shit right there. Brojtur. Men det är lugnt. Han är min vän. Jesper alltså. Va? Bara Jesper? Ja. Va? Jaha. Du är otrevlig. Nej, du är med. Du vill inte lyssna på mina dealar. Nej, tack. Hej. Vad är det man tankar den här bilen? Här. Okay. Säker på det? Alltså, vem riggar den fan han där, tror du? Alltså,
du vet att det är väldigt lätt att bara avbryta den här bensinen. Men, jag tror att jag vill tanka min bil. Ja, men det tror inte jag. Jaha, Dead by Daylight nu. Du får sitta på trädet och vila lite, tycker jag. Tänk kvar där nu. Går ingenstans. Fan är det där? Nu ska vi se, Filip. Vad kan du planera att göra? Ja, du. Vänta, vad fan? Kan det vara så att du planerar med båten, kanske? Kan. Ska vi sticka dit och kolla, kanske? Nej. Det verkar vara lugnt och fint här, ju. Sometime I wonder. Wonder. Ah, ja. Han du tankar klart? Nej. Men du, han har lägga bensindunken så att Filip får tag på den väldigt lätt nu, och det tycker inte jag om. Jo. Do not like. Hej Filip! Nej, hej då. Alltså. Man. Vänta, jag trodde Christer var död. Han är död. Det var ju en tjej som sprang här. Oj. Jaha, han är som han. Han kan döda mig, Christer, så du vet. Nej, det kan jag inte längre. Om du hittar en yxa kan du ju. Filip. Ja. Miss. Ja. Vad sa du? Hey. Men Jesper kommer inte, eller Filip kommer inte få hjälpa dig och döda mig. Har du kniv på dig, Filip? Ja eller nej? Nej. Då har du. Om du säger nej så har du. Nej. Jag har inte hittat någon. Ska du slåd? Ja. Ja. Varför hör jag dig småskratta då? Jag sa ju det. Ja, nedad. Ett tips är att när ni knivhugger mig, spring aldrig bakom mig, för då ser jag vilket håll ni springer. Har du en tippkniv på det kanske? Nej. Ja, har du säkert. En titt. En kniv. Ja, jag blev Michael Myers nu. Oh jävla, alltså det räcker nog med två. Shit alltså. Så detta saken, han kan inte, han kan döda mig om han hittar en yxa. Men det är också det att han kommer inte hitta en yxa. Sorry. Varför då? This can't be happening. Vad fan var det? Det sa jag, stänger strömmen i huset. Det vet inte som att spela. Nej. Tja. Tja. Jag vet med erfarenhet att du har kniv på dig. Lapp. Alltså, vem sätter en trap där? Alltså, jag fattar inte det. Alltså, det är så dumma ställen ni håller på med, alltså. Just det, för en minut, så. Nej, så. Appa. Kick in min lägga trap. Oh my god. Ja, Christer har satt i en trap där. Ja! Kalle mig som bitch. Ja! Hej! Hej! Don't stop, you deserve to die. Kan jag få spela den där tjejen igen? Nej. Jo! Varför vill du köpa? Var det så specifikt med den tjejen? Oj, jaha! Ja, det förstår jag. Det är väl... Ja, ja, ja. Specifikt med den tjejen. Ja, jag låste upp den level 4. Nu tror jag att jag låste upp en annan. Nice. Ja. När skulle ni gå? Aldrig. Aldrig. Jag måste snart hoppa in i duschen. Det vet jag. Filip David svarade aldrig på min kommentar. Kebabrösen som inte han ska använda ens kan burna med.
Och då stöper ni. Stamina 3. Okej. Spela då. Jag ska byta gubbe. Jag har en pickaxe istället. Då kan jag ha mycket coolare killzones. Men istället för denna så kan jag ta pickaxe i halsen. Va? Strypa väldigt bra. Oj, är det bra? Okej. Den är väldigt bra. Accept. Ja. Hör vad du menar där. Vi tar smal denna. Här ser jag hur man inte ser mitt namn alltså. Det står noll. Jag vet. Och sen står det frågetecken. Ja, kinesiska tecken. Denna kartan tycker jag faktiskt om. Den är nice. It is very nice. Jaha, en Tuklus klanmedlem där. Va? Din Jason. Ja. Ja, nu ser jag. Ja, tur att jag valde bort min karaktär. Jag är inte svart. Du har samma som mig, Jesper. Fan. Oj. Du kommer ju dö. Staminan är ju 3. Helvete. Jaha. Du springer inte snabbt heller. Fan. Jag kommer dö. Jag hade snygga kläder för vad det. Alltså, ni är alldeles för grova alltså. Ja, vi är för grova runt magen och sånt där. Och ben. Alltså, varför är det alldeles för grova? Så vad har han gjort för dig? Vem är det? Det är någon AI man bara sätter in för att kunna göra ett snyggt intro eller någonting. Det var inte jag. Anyone else get away? Det såg ut som dig. Det såg ut som dig, Gerald. Det var Jesper. Jesper, som dig? Det var du. Jag? Ja. Som vadå? Som Jason. Jaha. Ja. Eller? Jag är en kanin. Det borde vara. Det är en kanin. Är du Filip? Ja. Är du Jason? Nej. Han är en kanin. Det är kul att spela. Jag är en kanin. I find the car key. Ja, hej. Hello. I find the car key. Hello. Alltså jag vill ge dig tillåtelse att döda mig just för mig. Alltså jag har varit så snäll mot dig så du kan vara snäll mot mig. Tycker jag. En liten sprayburk. Okej. First aid. En till sprayburk. Härligt, jag hittar batteriet och bilnycklarna. Fan, jag vet att jag bara är ute på. Hej. Vad fan? Jag hittar en karta. Det är väldigt bra. Hej. Känns det mig? Känns det mig, Jesper? Vem är det? Noll stamina. Vad fan? Inget tur. Här var med som var fiskar. Fiskespjut. Vad som står där och fiskar. Men den karaktären vi valde, Jesper, den hade ju 10 repair. Jag vet inte vad det betyder, men. Ja. Vad
vilken bil du kommer till. Alltså vad fan vill du mig? Roy? Jag trodde att vi var vänner. Ja. Jag tror att vi har haft något annat. Jag ska komma ihåg detta. Vänner. Jag ska komma ihåg detta. Mm. Ja. Jag tycker det. Käka på den, din jävla. Oj. Nu tar vi det lugnt här, tycker jag. Hello, motherfucker. Så gott. Filip, kom till mig. Han är här nu. Nej, han, det är han inte. Varför ljuger du? För... Men alltså, varför är du så jävla pussy? Vad är det med folk att vara pussy? Så säger man inte. Oj, oj. Nu säger man verkligen. Lugna påkarna. Usch! Påkarlugnen. Jag har låst den här då. Vad är vi två kvar? Ja. Chris var ju så dålig så han dog ju bort. Ja. Jag skojar bara. Ja, Chris dog direkt. Mm-hmm. Jag har batteriet kvar, Chris, på mig, Filip, om du vill ha. Jag hittar bränsle. Ja, jag har car keys här om du vill ha. Så det är bara att hjälpa mig så kan du få allting. Hjälpa dig, du dog. Eller? Men jag lever. Mm. But... Så var. Filip, hjälp mig. Hjälp mig. Hjälp mig. Filip, hjälp mig. Ja. Hjälp mig. Hur droppar man item då? Va? Kan man droppa item? Alltså jag fattar inte hur jag kunde ta så mycket damage av en kniv. Kolla mycket bra. Aloha. Alltså ditt ansikte. Det var för tidigt. Det var för tidigt. Varför går det så långt på? Please no! I'm dead. Så är det bara jag som grabbar folk och använder mina special attacks alltså. Jag gjorde det också en gång. Testa att grabba. Ta en till toaletten. Utedasset. Så kan du slänga in. Eller? Mm. Nej, det är bara olika utedasset. Så ja. Det där måste jag. Just be looking at it. It's all done now, Jason. Your job is through. Return to mommy. Död, död och död. Mm. Smash, murder. Alltså, man ska helst vara full lobby alltså. Mm. Det är det. Jag har inte lätt överlevas eller klarat som survivor. Nej. Får om vi ska vänta tills fler folk gör nu. Menar du att man kan hoppa in i duschen då? Nej. Nej, du får inte. Hej. Får inte duscha. Hej. Inte random. Men nu undrar jag att det är en kille då, för att när jag bläddrar sig är bara tjej. Det kommer finns kille. Några killar karaktärer. Ja, det kommer killar. I slutet. Ja, ready up. Och så kör vi. Vad är perks? Fan.
Tobia. Ja, Christer. Vet att du riskerar att möta en Jason från KKK. Det är lugnt. Va? Vad fan pratar ni om? Ja. Pratar vi om? Mm. Vad är en KKK? Vad är en simp super intense Minecraft player? SMP super. Ja. Ja. Vad fan? Den blev full. Ja, 1-3-2. Loading, alla loading. Ja. Hallå my friends. Ja, de är inte laddat klart. Ja, de hör fortfarande mig. Okej. Okay. Rich Marshall. Min ping är högst. Det är jättenice. Ja. Jag vet inte om det är någonting jag var glad över. Ja. Ha, han är fan. Nej, du. Okej. Det kan bli bättre. Han kommer med. Oh shit. Ja, nej, nej. Inte. Hello my friends. Nej. Ingen pratar. Hallå? Man är alla inte svenska. De förstår väl hallå i alla fall. Hey, what's up bro? Hello everybody, my name is Okej, det där är en toxic spelare. Det där är en toxic. Alla hopa. Det är den sista matchen för mig alltså. Va? Ja, redan. Jaha. Antingen så, han som var toxic eller så är det... Det är det. Jag kan inte lämna mitt i. Du får på hur toxic och vad de håller på med. Ja, det där vi ska. Nej, det är det inte. I gotta get out of here. Now. Kan någon komma ner till båten och sätta sig och slippa den minsta? Båthuset? Mm, det är jag. Vart ligger det? Nere vid vattnet. Vid bilen typ. Close to the car. Jag hittar gasolin också. Lifehack. Gå aldrig för nära vet det där bilen direkt, för de brukar TP'a dit och kolla först. För det är oftast mainhuset där. Var kan man TP'a till en specifik plats på kartan? Ja, alltså när man är så som Jason kan man. Det kan inte jag. Jag typ kunde glida fram. Liksom typ man flyga. Vet. Alla kan göra det om man bara vet vilken knapp det är. Ja. Jag fick upp den jävla kartan men... Ja, då trycker du på den kartan. Så får du en liten rubrik. Hur hoppar man över staket? Ingen aning. Nu gör det nog inte. Jag tror inte att det går. What? Ja, men jag ska inte put this inside, I guess. If you know what I mean. Jag har bensin nu är lite längre bak i ett hus. Voilà. Jag hittar nycklar. Jag visste det. Kom här! Kom här! Fan! Jag är ju screaming! Ja, fan! Ja, oh my god. Jaha. Första som dör. Hallå, my friend. Hello. Hur fan pratar man nu om kontakten? Måste ha en. Jag har den. Mm, prata som normalt kommer. Ska jag hitta en brisman? De här jävla kontrollerna. Filip, är det du som är inne i detta huset eller springer jag borta? Nej, jag är ute någonstans. Vi är bakom dig. Är det två prickar bakom dig? Nej. Ja, Jesper. Va? Fina kläder. Tack. Vart är du? Du är död? Ja, dog först av alla. Jag hade ju en sån här... Färg. Jag har nycklar på mig.
Jag sa ju det åt dig. Jag har bilen klar på mig. Ja, bensin och batteriet ligger vid bilen. Då kan vi bara sticka dit. Denna Jason är sämst, han missar knivarna, jag stod stilla. Men ska vi sticka till bilen då? Problemet är att han kommer komma när vi är, och antingen har han satt upp traps vid den. Vadå, har ni allt ni behöver? Ja, vi har allt. Batteriet ligger vid bilen och jag vet inte, nycklar och bensindunken också. Vilken bil? Bilen som är närmast vattnet. Ja, där jag dog. Ja. Vi har allt. Det här, bensindunken där också. Ska kolla vad den andra gör. Ja, han som lät mig dö, han... Where are you from? Han sa att han spelar. No way, I'm from Sweden. Yeah, I am from Sweden. You don't say. Hello? Yes, sir. Hello? Hey! Bro, we need an axe because we can kill him with axe. Is anyone there? This is not a prank! We need your help! Jason is killing us! We need your help! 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 Please, someone! Fuck. I tried to open the door and then like fucking open inside. Not out. That's some fucked up shit. Oh, Jesper? Shit. Oj, ska du gå redan? Jag har en sån medkit på mig. Ja, kasta man kan inte droppa grejer, va? Ja, du kan. Bra. Du trycker på, vad heter det, X? Nej. Nej, Z, då ska se på. Tjena. Mördaren är vid bilen dock. Shit. Är Jason vid bilen eller? Ja. Sa ju det. Ja, vad gör med din mun, Jesper? Där är vi redan lootat, så hade vi inte ens vart är jag? Där är min kropp. Vart tog Jason mig? Där. När man går nära hus som har öppna dörrar så ska man alltid ha ficklampor på, för då kan nog Jason ha satt ut saker där. Oh my god! What happened? Ja. Ska du fixa mitt batteri, Jesper? Det är också en sak, när ni har fixat bilen så måste ni köra bilen till ett visst område och Jason kan spåna framför bilen och stanna den. Ja, Jesper. Bro, I thought you was friends. I thought you was my friend, but now I know. Det är en tillfällare. Ja, han är bakom mig. Nej. Hello, are you from Norway? Are you there? Where are you from? Ja, Jesper. Jaha, Jesper. Vad dog jag? Jag dök in i den andra fällan, som jag sa. Som fanns där. Ja, han stack. Jaha. Han bara kollade på det. Jag tyckte inte det var roligt, jag gav oss. Jag sa, are you from Norway? No way. Ja, Jesper. Så var det inte löven. Norway. Norway. Var ska vi då? Sweden. Va? Var ska vi då? Jag vet inte, jag lallar bara runt just nu. Jag vet inte, ska vi klara, alltså vi kan ju bara vänta ut tiden. Mm. Vad händer nu? För det är han norskens vänner som är Jason. Kommer en gubbe med vapen? Ja, det är du kanske då. Ja, det är du, Jesper. Nu får du gå och rädda alla. Hämta en yxa. Spånas du bakom oss, vilken jävla OP-gubbe. Ja, Jason varit. Have you guys found an axe? Det ligger en trap på fel. Prata med Devil, för. Jesper. Oj. Men vi... Oh god! Du kan rädda honom, jag... Okej. Okay. Han är inte längre. Fuck. Det är också svårt. Du kan inte... När han väl har gått in i sin killmod så kan du inte göra någonting. Så du måste vara snabb. Hela trappen låg ju helt fel. Jag spelar Bela Karam. Ja, Jesper. Jesper, kom. What? Det där är onödigt, Jesper. Du är fucking dum, vet. Va?
Varför simmar du? Alltså, du fattar inte hur snabb han är i vattnet. Uh-huh. You don't understand how fast this is in the... Han är nära dig. Please no! Han är jättesnabb i vattnet. Oj, det är därför du aldrig ska gå till vattnet. Aldrig. Jag ska bli lackerad. En annan håller på att tanka den blåa bilen. Tre varma. Friendly team. Fick aldrig till bilen. Oh God. Eller till vattnet. Det är så jävla kul. Ja. Ja, typ. Oj, droppar någonting från rumpan. Hur många är det kvar som lever? Tre. Jag är en av dem. Jag vill kunna lämna bilnycklarna vid, det vet du, där. Den blåa bilen är tankad. Men den har inga batteri. Hello my friend. Hello my friend. I love you very much. You can actually kill me, I will stay. Ja, devil. Nej. Gick det bra? Not today, motherfucker. Bra, devil. I think today is a great day, motherfucker. Wait, what? Gjorde han ett sånt hål med bara handen? Ja. Superkrafter. Fan, det låg ett medic spray bakom mig. Ja, den poppar ut från mig. You have to hit, haha. You have to hit, haha. Herre, det gjorde han också. Läskigt. Nej, det är inte läskigt. Alltså, det är jävligt roligt dock. Jag tycker att ödan är för snabb då. Ja, alltså det går lite snabbt att dö då. Ja, han borde inte kunna röra sig så snabbt. Då hade det liksom levlat ut i backen. Det är som i filmen, att du ser inte han springa en enda gång. Ser du vad man märker att de väntar? Var det sista? Nej. Nej, nej. En kvar. Och han stickar dit. Men det är det, de kan inte döda han. Det var bara Jesper som kunde döda han och då skulle Jesper vara tvungen att få masken och ta en yxa. Det är därför man ska teama upp så man kan slå av masken. För det är omöjligt för Jesper att döda en person när man är fyra stycken fulla samtidigt. Man måste bara vara snabb och slå på ett slag. När man lyfter upp någon, då har du mindre än 2 millisekunder på dig att slå på honom. Liksom. För liksom jag som kan alla keybinds på Jensen, jag är liksom, jag trycker asnabbt liksom. Jag spamtrycker direkt när jag grabbar honom, bara för att ingen annan ska komma hjälpa. Det är liksom, vad fan? Ja, ja. Vem är det som jagar vem? Ja, lite så. Har de tid? Ja. Please, please, han vill ha en snygg kill, så han sa säkert att han kom hit. Och exakt som filmen. Trädet eller bra. Trädet? Ja. I filmen hängde han ju den över i brasan och kräckte en tog en annan som slängde in ett kärle typ 100 gånger. Bro, det går inte i många fall in. Den där skulle egentligen varit i trä, i brasan. Det är den gula eller blå. Mommy is proud of you, Jason.
But it's time to come home now. För du ser ju själv hur långt bort han var från tärret egentligen. Mm. Norska folk alltså. Mm. Bro, LJ dog först av alla typ. Han dog efter Chris. Ja, tredje typ. Mm. Älskar jag, han bara slutade jaga mig och Filip då. Ja, ska jag spela igen eller ska jag lämna? Kör en till. Alltså jag är lite rädd. Jag vågar inte sova. Han fucking Amanda har gjort en kopia på min nyckel in till huset, Filip. Jaha. Just det, det visste inte du, jag köpte hus. Alltså. Igen. Funderar faktiskt på att köpa lägenhet. Mm. Billigare. Jag har en sak också, jag behöver snacka med dig om i PM. Skriva eller prata? Det är vilket som. Någonstans där det inte syns. Vi kan ta det på Snap och prata då, för det är en hemlig linje. Det går inte att tracka eller lyssna av den. Ja. Det bästa är Skype. Mm. Ladda ner Skype. Ja, du tror Skype. Snap är hemligt. Nej, det går, polisen kan bara inte lyssna av samtalen. Ja. Tänk då. Ja. De crackar ju i vickor så. Ja, men det är inte samma sak. För att Snap, det samtalen där är internetbedrivna på ett annat sätt än de flesta. Jo, men polisen har ju möjlighet och rätt att kunna kontrollera och avlyssna din telefon. Liksom. Det gör jag. Om de kan ta informationen som kommer i högtalaren och i micken på telefonen så räcker det. Ja, det är dock sant. Det är dock sant. Is anyone there? Det är därför man ska ha gamla. This is not a prank. We need your help. Jason is killing us. Ja, vem av er vill dö först? We need your help. Är du mördaren? Jag är mördaren. Ni får säga till vem jag är närmast på. Så ska jag försöka. Det är närmast mig. Nej, jag ska faktiskt ta dig sist den gången, för jag dödade dig först. Jag dog du först också. Du har inte fått spela så mycket. Nej, det är lugnt. Jag spelar på mobilen. Medan du väntar, eller? Ja, no, ja. Vet inte. Hello, motherfucker! Vad är någon nu? Du har dött mig. What is your name? I want to know your name. Det är LG du jagar. Han bara, yeah. I see him. Mannen, jag fattar att du ser mig, men det hjälper inte att låsa dörren om du stänger dörrarna. Okej, fuck, kom in här. En karta. Hey bro, stop running, I'm friendly. Not today. Vad sa du, Filip? Jag hittade en karta. Fan, vad snabba ni är. Ja, tankat ett fordon. Bara ett. Åh nej, och satan. Och satan. Jo. Nej, han fucking... Bruh, that's toxic. Do not say that. Han sa N-ordet. Hey, va, du, va? Din satans hästkuk. Var snill, man. Din helvetes jävla hästkuk. Håll käften. Du må vara snill, man. Var snill, man. Käften, fuffen.
Vad snill man! Drapp den där! Alltså de är så toxic, han sa en ordet. Är det älger du jagar fortfarande? Nej, jag är 1, 2, 3. Why did you say the N-word? That's some racist shit right there. You know what? You're racist, I don't want to kill you. Jag hittar phone box fuse. Vilken bil är ni vid? Det är mig inte! Nej, det är jag. Det är jag. You know what, I want to clap your hands. Det är jag. Down to the water. Ska du spamtrycka E snart eller? Den var jättelång. Nej, om du spamtrycker här. Va? Ah, no, you think. Not today. Please. Jag är inte snäll. Aj. It's my first time playing this game, motherfucker. Ah, no, it's not. Boys, kom bort till mig. Kom bort till båten. Båten är fixad, ni kan dra med den. Jag vet. Tanken. Har vi några nycklar då? Ja, allting är fixat på den. Ni kan komma hit, jag vaktar så ingen annan tar den för. Alltså bara ni, men alltså jag kommer inte döda dig. Bara ni tre får ta båten, ingen annan. Så skyndar jag nu innan. Ja, okej, jag kommer. För om någon annan kommer måste jag döda, ta ut han som sitter i förarsätet. That is some racist shit. Kan jag hoppa i båten? Men det är jag bort. Fan, båten är jättelångt bort. Men kör, vänta. Vänta tills du bara landar. Jag tänker för min jag har då. Jag är lika ful min karaktär när jag tittar på den. Nej, jag äger det. Han är rädd. Han har bott sig med det. Han får rejält den nu, men det är allt han äger så kommer det kanske. Jag vill döda 1, 2, 3. Han är död, honom. Vem är det som står bort och sätter på båten? Vi är också här, vid båten snart. Den här. Ja, det är Christer som kommer. Det är jag. Det är Christer. Ja, fan! Down to the water. Det är jag satt själv så att det är bäst jag lyfter det. Vad fan är den där pojken då? Filip? Nej, han som håller på att prata. Jag vet inte vad han säger. Han säger säkert något dåligt. Kanske. Vi kommer att höra dubbel. Det är jag som är DBT, att han blir bannad om att titta med mördan. Jaha, tack för den. Devsen har övergivit det spelet, så. Vad sa du? Du skulle ju inte döda mig, sa du. Men jag har samma sak som jag gör mot alla andra. Är någon som är hög mot oss? Oj, shit. Vad var det precis jag sa till er att jag hade satt ut? Jag vet inte. Kommer Christer blöda igen? Ja. Rip. Oj, nu kommer han. Kom till båten. Ja, åk bara. Nu är båten. Alltså, Chris. Varför är jag båten? I really don't understand you. Det är en här som... Den spelar här. Det är Filip. Är det Filip? Ja. Hallå, motherfuckers! Åk bara. Hallå! Du får hoppa man på skiten då. Ja. Why are you like that? And who are you? Det går inte. Går det inte? Nej. Det går inte. Jag ska testa och starta. Ses med mig. Oh no, stop it. Come on, PvP. Holy shit. It started. Du kan ha fått. Ja, åk bara. Åk därifrån. Kan man göra det? Vad sa du? Ja, det är bara att vi ska åka i den här salen.
Ja. Vi kan drifta så länge. Vi kan ju åka till och vet inte. Någon som skrek här borta. Jag så vill åka med. Älger någonstans. Det. Yo bitch! Vänta, låtsas att ni ska på kuppan så får jag döda han. Låtsas att ni ska på kuppan. Stop right there! LJ! Jag slösar dem sina skor. Are you back? You're back! Now it's time to die again. We'll survive this episode. Now it's time to die again. They want to get this now. No. Ja, det är två kvar där. En i huset framför dig nu. Hello, motherfucker! Johnny in the building! Han har skjutit en fönster, vet du. Men då kan inte fly med båta. Jo. Men vi kan också vänta. Var inte soppan tar slut? Kan den där nu? Why are you like that? Nå säkert. Vad gör du like? Någon aning. Jag har satt ditt ansikte. No. Jag vet. Vad gör du like? Jag bara... Åh, tack. Jag sitter där jättelugn. Vadå? Båda är stängda. Ligger vid bryggan och tror att de kan hoppa på er. Ja, man dog. Vad är det? En kvar då, eller? Why are you like that? I don't want to die. Stop it. Men han är borta från kartan så det är vi kvar. Ja, men ni måste sticka nu. Ja. Det är nu eller aldrig, boys. Mm. I'm out of here. Nu eller aldrig. Han är i vattnet. Vad fan? Hallå, motherfucker. Nej, helvete då. Nej! Ja. Fel knapp! Yep. Ni var för långsamma, jag sa det till er. Ni lyssnade inte. Ni skulle stuckit med den andra chansen. Mm. Kille 8 av 8. Ja, de kommer rea i chatten. Uninstall the game. Skrev någon det? Nej. De lär ju inte på det alltså. Ja, eller hur? Det är ingen som har slungat på fasmofobia. Lite faktiskt. In i duschen. Vi kan ju köra fasmofobia medan du duschar. Mm. Eller? Vi kan ju starta det. I think this is was my fastest. Why you like that? Why do you like that? Nu lämnar jag. Ja, men ska vi lämna eller? Ja. Mm. Why are you like that? Mm. Men jag ska in i duschen så det tar lite. I wish you all. Det tar väl bara 10 minuter att duscha. Yeah.
mannen, det tar längre tid för Filip att duscha. För mig, det liksom, det tar, det som tar längst är typ raka ansiktet. Det som jag, det jag brukar göra när jag duschar, du vet, det är bara tvätta av mig. Alltså tvål vatten, sen går man. Jag står inte och mjuter av varmvattnet. Nej. Det är jobbigt att duscha. Man får bara gjort så säcker man. Ja, blir det fastmål då? Ja, inne. Ja, Jesper var jättesugen. Han bara startade direkt. Ja, precis. Ska du spela med en random ända tills Filip kommer tillbaka? Nej. Jo. Det är det alltså. Jo. Vadå, streamar då? Jag streamar, ja. Ja, det gör du. Ja, alla vet ju hur mycket de kommer skrika och svara. Det är lugnt. Jag createar en public, gjorde jag. Om Jesper skapar en lobby, då kommer ju svenskar in. Det blir ju kul. Typ små Ågrin som kommer in och allt. Jag har gjort en lobby. Men då stänger jag Balloon igen då. Baloba. Baloba. För jag får faktiskt gå upp och hämta lite dricka, för jag har klunkat två monsters nu. Så mitt hjärta ligger lite på spinn. Monster? Var det Maple Lodge Campsite jag inte kunde köra? Ja. Nu ska vi se hur stavas detta. PH. Hallå. Vill du prova att köra den? Hallå. Hallå? Det är jag som är döden. Nej, det är jag som är döden. Nej, det är jag. Alltså, jag älskar min titel. Allt utom GTA. Nej, det är fullt nice nu. Det är nice. Jag är trött på 5M och GTA. Ja, alltså. Jesper. Okej. Okay. Jesper. Hur ska jag göra då? Jesper. Vänta, jag ska kicka den någon. Kicka två. Jag är på väg in. Jesper. Är du svensk? Är du svensk? Ta det som ett nej. Steam-namn. It's... Det är Steam-namnet. Men det är en öppen lobby. Hur fan går jag med i öppen lobby då? Du får ändra ditt Steam-namn. Vadå, ändra mitt Steam då? Nej, jag pratar ju med honom. Oj, jag hade inte micken nere. Ja, han lämnar. Vem lämnar? Norsk. Hallå, motherfuckers! Hallå! Hallå! Jesper! Jesper. Ja? Hur gammal är din unge? 5 år. Nej. 3. 8 månader. Kille eller tjej? Tjej. Okej. Okay. Ray. Robert. Dinero. Hallå, hallå, my friend. Jag mutar här. Do you have a mic? Okay. Yeah. Yeah, where are you from? Poland. Poland? My best friend is from Poland. Okay. You know what? The best thing with Poland is that German took it. Oh, nice. Yeah, I know. No, you and me are friends now. Good. Are you ready? So, Poland, what do you like to do? What fuck? I take that like you just play games and sleep. That sounds good too. Ja, startar den eller? Varför handlar väl 5? Köpte han spelat nyss eller? Arg. Va?
Du är arg. Din mamma är arg. Svugar. Vad fan? I did not say svugar, I said Sweden. Svugar? Svugar. Tja, vi kommer där först. Hallå, Pauline. Hello. The ghost name is George. We don't have any equipment slot. Bro, what? I was the only one who put in equipment, I think. So, you fucking dumb shit. Why are you guys dumb? I don't even have a... What was the name of the ghost? George Brown. Georgie, Mr. Brown. Hello, can you speak through this thing? Hello? Have you checked the basement? I checked the basement. I don't have a flashlight, so this is going to the morgue. Is there any basement dwellers down here? Do you hear me, ghost? Are you here? Mr. George Brown? Georgie? Georgie? Mr. Georgie, can't... George, mannen? Where are you? Mr. Brown? Brown, are you here? Hallå? He whispered to me. Brown, are you here? Give me a sign. Who is in the baby room? I was. Why are you guys gay sending the... I don't even know that. Are you gay? Brown, are you no, here? No, but you was in the bathroom with another guy that's gay. Sounds good to me. George, give me a sign. Hello, Mr. Pollen. Do you hear me? Yeah, yeah. Good one. Where are you? I found a head in the bathtub if someone has a camera. I have. Which floor? Right in front of you. Tja. Men she took a picture. Mannen, jag har ingen ficklampa. Fattar du hur jobbigt detta är, eller? Ska vi byta? Vill du ha den här? Vart är det? Liksom, jag har sänkt mina grafiksettings också, så allting... Det är inte ens lite gott. Vill du ha min ficklampa? Jag kan leva ut den. Fast det är en sån här UV-lampa. I got an EMF reading here for a second. Du kan få den där istället. Då har jag två stycken, vad fan. Just take it and be happy. I found the room. Can you hear me? Downstairs or upstairs? Upstairs. Upstairs, okay. Hallå? So we have freezing temps. Hallå, spöket? Can you hear me? Mr. George Brown, can you give me a sign? Looking for fingerprints. Man, jag har fått din ficklampa. Eller har du ingen bra? Han.
Surface level 5. This is a fucking demon. I'm fucking leaving. I'm fucking leaving. Fuck this. Are you afraid, boy? Bro, get your ass back in there. At least give me the flashlight if you don't want it. Yeah. I think this is a demon because it's just killing people with no reason. Wait, did someone die? Yeah. Oh shit. Okay. What's our evidence? Run, boy, run. It was like, yeah, it was level 5, I think. So it's no demon, because demons do not do level 5. Could actually be a spirit. Did he die? Did he leave? Did he die or did he leave? I don't know, but Polish died. Okay. So it's only you and me here left. I'm going to die then. I mean, you should leave because you need to eat some pills, bro. Probably not. It's probably a ghost. I think it's a dead guy. Hey, Polish, stop throwing stuff. We did see the ghost particles, right? Ghost orbs? No. I think I saw. Wait. Okay, maybe not. So, our evidence is... what? M5? Did you say? I mean, it's level 5, and if you saw ghost orbs, it's ghost orbs, and then we asked... it's probably not ghost orbs. Let's die together. Oh fuck it, I mean, if I die, I know which ghost it is. That is the thing. This is the thing, right? No ghost writing either, so I actually don't know. I painted the way down. I'm fucking lost. There you go. I think we should go. I mean...
We can just randomly guess something. Maybe, maybe not. I just took something randomly. Yeah, okay, sure. Let's go. Welcome back. There's some jobs ready for you. Fuck! This time add stuff. Add. What do you mean? I almost die. And then lose all my stuff. Ah, shit. Because you're bad at the game, bro? No, because you kill me every time. No. What is the name on that flashlight? I added strong flashlights. Red. Can you say the name one more time? We have strong flashlights, I already added 4. Okay. I was going to buy one too late. Hey, Polish, why did you die? Which room? In the closet, right? Yeah. I died in the bathtub. My body went into the bathtub. I think we're ready to go, right? Yep, ready. Ready up, people. Professional. Oh my god. Hey, boys. Look in the Discord chat. Discord? Look at Discord. I send you guys something. Is this a picture of you? No, it's your fucking dream, bro. That is somebody's kid. I don't know. Oh, your kid? Hello? Hey? Are you guys ready? Fan, mitt spel typ krascha. Eller det har hängt sig. Ja. I think our friend is not okay. Fan, Jesper. Strick? Ja.
Vi kan inte ens prata i lobbyn. Hör du mig en game eller? Nej, det går inte. Jesper har fastnat. Och vet om mitt spel fuckar. Alltså... Nu får vi lämna den här polishpojken. Hejdå. Ja, stänger den. Startar den. Är Filip tillbaka eller? Nej. Oh my god. Jag försöker komma in på Google. I guess we... Just leave then. We could guess on a... Ghost then. Hej! Jag får inte komma in på Google på min dator. Why is it like this? Alright, let's just go, I guess. Okay. Ja. Nu lämnar jag den där pojken också. Okay. Ja, du har ju inte tvångsmörda. Fast man får bens. Helvete. Hallå? Vad fan hände med servern? Alltså allting bara kraschade, man. Var det för att inte Jesper kom in eller? Ja. Why is your computer so broke? Broke spel. True. De inte ens vill stänga av. Ja, Jesper, du får väl... Helvete. Du får väl starta om datorn. Typ. Han är inget. Ja, baby. Baby. Ja, jag bjuder in er då. Vet du, den där polska pojken, han hade ju typ ett portugisiskt namn. Jag tror inte att han var från Polen. Nej. Här har ni kolen. Är det privat lobby? Ja. Oh. Va? Vill du inte ha public? Nej, men Filip kommer ju när som helst. Nej, det gör han inte. Det är lugnt. Jag ska kolla. Jag gillar mer att spela med random sen. Men alltså, random är så konstigt. Nej, det är jättekul att spela med random. Kul att möta nya personer, typ. Han här Polen pratar ju inte ett skit. Inte för att han dog. Han dog först. Det är därför. Nej, han pratade, tyckte jag. Jesper dog först. Jaha. Vem dog sen då? Polen. Filip är på väg in till datorn igen. Oh. Mister. Dags att spela på mobilen. Jag får kolla TikTok. Jag tycker de borde sätta nya spelarkaraktärer som man kan spela. På Fobio? Ja. Oh. Det är inte så många. Nej. Vad är det? 3-4 stycken? Är det här en tjej? Svårt att se. Va? Det här? Det är en tjej. Okej. Okay. Ja, du vet sånt här alltså. Ja, men det ser man ju. Oj! Okej. Vad du? För mig är du en kines. Nej. Var du mig bannad nu på en gång här? Okej. Var du bannad? Ja, man får inte säga sånt där. Yes. Får man inte säga kines? Oh, hör du Filip? Kan säga åt honom? Ja. Att han säga kines? Nej, han sa att jag såg ut som han. Ja. Va? Va? Jag har inte hört något. Men jag var en kvinna. Man får inte säga att någon ser ut som en kines.
Jag har inte hört något. Kvinnor finns ju inte i Kina. Det är inte tillåtet. Oj. Ja, jag ska hämta vatten. Be right back. Fortsätter vi på fasmofobi alldeles ja. På fredag? Med fasm... Okay. Vadå, vill du spela för 13? Jaha, Jesper, du vill. Okej. Okay. Vi antar att köra när jag startar ett fasmofobi. Ja. Vad är koden? Ja, den är Discord. Jag har ni gjort en... Ja, nu har du privat. Ja. Varför vill inte Discord komma upp? Varför att det är bakom fasmofobi? Driver man mig. Men då kan inte allt häva. Jo, men det kommer upp i window. Ja då, ja det gör. Ja. Discord kommer inte upp bakom. Fan. Så, lagt in mitt. Någon ska säga då. 65, 46, 55. Så. Jesper. Jesper. Ja. Ska vi göra en beacon till Captain Cutlass? Vem? Ja, den där pojken. Du kommer ihåg den där pratpojken som pratade med oss. Nej, varför skulle vi göra det? Det är inte svårt att skaffa en beacon. Det är typ gratis. Nej, varför skulle vi ge en till honom? Vi kan sätta in på varje av våra öar först. Varenda? Ja, oh, okay. Ja, vi har ju liksom beacons redan till alla som spelar. Förutom Devil då. Jag tror inte han behöver. Eller hur? Ja. Så helst liksom typ en på varje och sen typ fyra på varje. Fyra på varje? Herregud. Nej. Varför inte? Ja, de här tre blocken har han också, eller? Ja, precis. Ja. Det blir inget kvar då, bara. Kommer det bara strålar. Jag räknas som pengarna jag kastade en fick. Nej, jag gjorde inte. Han har ju tagit alla lampor. Ja, vad vill du ha? Nej, huvudlampor. Rolig att lyssna. Hur många basketpoäng har ni, pojken? 13. 7. Ja. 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 Är du tråkigt, eller? Jag ska upp till 1000. Hur många har du kvar då? 424. Mm. Vad har du provat att gå till denna dörren här? Ja. Hallå. Ja. Hallå, är det Danmark? Hallå. Hej Danmark. Var det passa fullt? Hej Svennen. Håll käft. Oh. Har vi addat ficklampor och sånt då? Ta det lugnt. Har vi allting? Nej, det har vi inte. Vi har inte strong. Jag har lagt in fyra stycken så vi har. Ja, men då kör vi. Ska vi snacka Discord längre? Det är in-game. Ja, hallå. Nej just det, jag får fan inte upp Discord. Fan. Jag kan inte jag muta Discord. Ja, vi kan muta. Date. Ja, vi kan muta ja. Valet. Ja. Hallå? Vem är du? Är du död? Svenska vakttorn. Plutonium tvingar vi dansken på knä. Bra sagt. Danmark. Ja, hallå. Ut skitet ja. Ur kalk och vatten. Ja, det är du. Sverige.
Hugget ur granit. Mm. Hugget ur skit. Jaha, ja. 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 Alla är redo? Ja. Jasper är också redo. Han är level 69. Ooh, magic level. Jaha, vi kör amatör. Fan. Ja, tydligen. Ja. Personen heter George Moore. Hon gillar folk som är själva. Så hon gillar emos? Ja, jag förstår. Hey, Devil, jag tror inte vi hör dig. Vänta. No shit, jag pratar inte. Ja, pratar då. Käften. Oj, hej, ta det lugnt. Du är inte så gammal än, du får inte svära. PG 13 här fortfarande för dig. What the fuck? Nu blir det okej. Ja, nu kör vi då. Vad ska vi ha med oss? Jag vet inte vad vi ska ta med oss. Ta random saker. Oj, fel håll. Oj, vi har aldrig spelat den här kartan, Jesper. Smisk. Jag var inte inne på dustan någon gång. Jag skojar bara, Jesper, du får prata mycket. Det var någon, va? Vem kommer dö först, tror ni? Ja, gå ner i källan. Jag tror att det är spökhelvetet i källan. Jag är nere, strömmen är längre. Det är 7 grader i källan. Sluta att tända. Ja, sluta att tända, Jesper. Sluta tända på. Får inte tända på spöken. Vad tänker du på? Tja, bloggen. Hello George, show yourself, you pussy. Han är feg. Hitta ett huvud i garaget. Ja, det hittade jag innan, men jag hade ingen kamera. Nej, jag tog bild på det. Vad var övriga tampen i hela huset? Måste jag vara där, vet du, där källan och garaget då? 1,7. 1,8. Har ni kollat överallt? Alltså i alla rum på övervåningen? Ja,
Jag fick ingen EMF på hela övervåningen. Här har jag som lägger ner av tur. Lampen borde vara här då. Hallå? 0,6. Hallå? Hallå? Hur fan vet vi det då? Om det är 0,6 här nere i källaren så är det här. Vad är detta rummet jag är i eller? En korridor. Har vi orb med oss så vi kan prata med honom? EMF ligger upp mot trappan. Jag lämnar också EMF och termometer där nere. Hej. Hej. Jag ser inte ett skit utan ficklampa. Hitta biniklar. Ta kort på bilen, Klas Stahlomsson. Ja, jag tar kort. Har någon med sig sensor? Jag har kameran. Tobias, begärde du som är bussen? Vi fick någon aktivitet nu tror jag. Ta med demolition. Fick vi för aktivitet? Vadå, stängdes där? Lamporna blinkade där nere. Precis när en dörr stängdes. Vi måste ha med oss rörelse. Ta på er huvudkameran, ni som inte har. Ja, alltså, jag tror att han är den känner för jag är typ stått där nere. Nu kommer jag in! No daddy, go away! Jason kommer! No, you're not! Leave me alone! Någon som har spirit box? Vad för sensor? Den som sitter på väggen tror jag är inne i rummet. Vad ska vi boka? Bra. Ghost Drive. Ta bild på det då. Det här var ganska roligt. Åh, för det spökar. Jag går ner på en gång. Släck lampan där nere också då. Mm. En som har spökat. Gärna. Nej, det lyser i källaren. Har någon med sig fingerprints? Inte jag, men ligger någon UV-lampa i källaren då? Jag tänker på UV-lampan. Ja, det ligger någon här nere. Kan ni släcka där i korridoren?
Ja, om han har skrivit, va? Svar ja. EMF ger ut. Ett nördspöke skriver. Borde vi höja svårighetsgraden då? Vi har ingen bild på boken. Men har vi klarat alla andra assignment? Eller specialuppdrag? Vi har visst en bok på LB. Ja, vi har bara någon vill gå ner och jävlas med han och fixa crucifixen. Så han försöker attackera den. Boop, boop, boop. Spöket, är du här? Vad heter han? Hur många är det där nere i Sjöland? George? Säg typ George, fuck off. Så brukar jag komma. George, are you here? George, är du en fru? Jag är inte i radion, pratar med den andra. Ja, kom på det. Ja, den, han hör ju båda. George, are you here? Ja. George. Show yourself. George, you motherfucker, come at me, boy. Men vad fan? Vakta språket, pojk. Oj. Vakta språket. I will kill your daughter. Herregud, ta det lugnt. I will kill your kids. I will kill your called? Wife? Yes? Bing! Och wife, jaha? I will kill you thing that we call wife. What? No! Yes, I will fucking shoot no. her. Are you a male? Are you beautiful? No, he's ugly as fuck. Hello. Tack för followen. Mackan prov. Någon som kommer ihåg hans namn? Jag ska kolla. George Moore. George Moore. Hur det går? Ja, det går väl bra för tillfället. Kanske någon dör snart. George, you pussy. You actually pussy. Ej, hallå, inget svärande mot spöken, de har också känslor. I don't give, George, you have feelings because I don't give a shit about your feelings, you know. Han är här, någonstans. Det är man som leker med bilen. Va fan? George, Sandai? Så skulle en vara kvar här. Han är väldigt feg av sig. Väldigt feg. Ja, han gillar ju inte när man är flera. Nej. George, where are you? Jag sa alla sticker utom en. Ja, du är Filip. Alltså, jag kan... Har du en kamera på dig? Har du en kamera på dig? Ja. Ge mig då.
Lycka till! Vi skulle väldigt gärna ha det här i laget, Mackan, men vi är full team så. Ja. Det var så att han uppe på övervåningen. Nej, det tror jag väl inte. Nej, då hade han inte svarat här ner. Kring röra sig man ska tro det är skit. Jag gick precis förbi kameran. Jag tror kanske det är en... Vi har alla bis, va? Hur mycket sänet jag har nu? Jag ska kolla. 40. Han kommer snart. 40, 37, 38. Nu har du 38, 37. Nej, 40 är det vagen. 76 har du nu. Det är en spirit, va? Svar, ja. Ja, spirit, så döda bomb, det är necessary, typ. Innebär att sanityn behöver droppa. Japp. Hej, Travis. Du ska komma ner minst till 20 sanity innan han kommer göra ett skit. Ja, det är liksom gemensamma poolen på vår sanity, så vi måste ju droppa den alla, typ. Ja, det ska vara individuellt. Så närmare man är han så droppar det. George, kan jag komma? Okej. Han är här nere. Kom till mig. I was seeing you. Kom. Kom här. Aktiviteterna inomhus håller på att höjas nu. Han var precis här nere. Ja, vem är det som duschar? Ja, man får ju passa på. Jag betalar inte för den här, det här vattnet, du vet. 25-27 nu. Jättebra. Vad gör du, Jesper? Hallå? Vem betalar för det här vattnet? Vem fan kastar en mugg? Den är halvvägs nu. Ja, krimster i trappan. Vem kastar en mugg ner till källan? Det var Krista. Du är på 17-16 nu. 14 till och med. Så bra. Ja, precis när ni kom ner så försvann alla aktiviteter.
lämna mig här. Jag rekommenderar att gå ut. Faktiskt. Slår jag bara nu aktiviteterna upp på max, Filip. Jag blinkar här nere. Jep. Var beredd på att dö nu, mannen. Vem öppnade dörren? Jesper? Var det du? Ja. Yes. Okej. Okay. Ska jag försöka få bild på spöket? Jaha. Vi ses på andra sidan. Hallå? Filip? På 45. Oh jävla, Chris åkte ner från 40 till fucking 3. Filip? Filleboy är död. Jag vet, och Tobi åkte ner från 40 till 3. Då vill han döda mig. Jag sticker! På 45 och på mindre än 2 sekunder åkte han ner till 3. Ja, det var nice. Aktiviteten är på max igen. Nej. Jag har bara en grad ifrån max. Ja. Ja, gå ner med dig, Christer. Jag förlorar mina grejer. Om du går ner så tar jag bild på spöket. Ja, okej. Okay. Jag har en bild kvar. Vi måste fixa det där krucifixet. Ja, Christer, ta med ett krucifix där nerifrån. Krucifixen är där nere. Krucifixen är där nere, ta en sån. Jag tror... Ska vi... Okej. Lipp mina grejer. Lipp mina pengar. Fan, la in skit mycket. Ja. Gå på ett krucifix här nu. Alltså, har ni tryckt i spirit så kan vi egentligen åka om vi inte ska klara det sista uppdraget. Georgie. Aktiviteterna går uppåt. Show yourself, spirit boy. Det gick ner till noll igen. Yes, vi har klart alla uppdrag, vi kan gå nu. Jag borde gå på nu för aktiviteten går uppåt igen. Rää! Ja, Filip, hoppas du har ett spirit nu. Oj, vi klarar krucifixen. Jag sa ju det. Kör en lite svårare svårighetsgrad, typ intermediate eller någonting. Precis som Devil sa att ni skulle åka så blev krucifix förklarad. Ja, den blev den. Nice. Var det en spirit? Jag kollade inte. Ja, det var en spirit. Yes. Man kör intermediate eller någonting nu. Grad maxad på skolan. Lycka till. Ja, vi kör väl maxad. Kom igen. Maxad på skolan. Okej, det finns många rum att gömma sig i alla fall. Run! Fan, det enda du tänker på alltså. Ja, vi kommer dö om det är maxat. Vi alla kommer dö. Run! Har vi lagt in allting eller?
Vad jag vill lägga till så jag har lagt till. Men intermediate är inte maxad. Det är näst enkla. Det är amateur, intermediate, professional och nightmare. Jag har amatör och sen har jag immediate och sen har jag inget mer. Ja, han är så pass låg level så han kan något. Oj, oj, oj. Så vi får köra på medium. Håll tyst med dig. Hör du det, Jesper? Ja, Jesper, hör du det? Jag är bossen, okej? I'm the boss. Ni då. Men startar då. Ja, någon ska klara sig från en hand. Jag behöver inte ha ficklampa, va? Nice. Läget heter Margaret Jones. Det är lättast med ficklampa. Ja, enkelt att ringa. Nej, det är lättast om man har mest grejer i handerna. Man har ingen ficklampa. Va? Jag är med mig en MF. Kan du säga så här, tiden och leta redan ute för lamporna är redan fucking broke. Fan vad mörkt där, hallå? Varför står du inte ficklappar? Kan du gå in i idrottshallen för skuss? Okej. 2 minuter kvar att leta. Yes. Vad heter spöket? Jag tror jag hörde ett fotsteg av spöket. Nej, han öppnat en dörr här. Det är ingenting. Vi hörde förut att han gick. Ja, han hade öppnat dörren här. Ja, kom hit. Vad har ni för temp där borta? Det vet vi inte. Ingen som har termometer. Ja. Inte jag i alla fall. 8-15 grader. Ja, då har vi nog fan hittat det. Vart är du? Nej, men det har varit den temperaturen typ hela tiden. Ja, okej. Okay. Margaret. Kom hit med termometern. På väg. Hittar du något? Ta upp den här, Chris. Det behöver
kolla med termometer. Det är jättesvårt att säga, för ofta kommer jag ner på typ 4 grader, men det är jätteofta. Men inte alls är det. Jag behöver nästa komma ner längre då. Jag gissar på övervåningen, om jag skulle tala. Alla högersidan har vi inte kollat utav skolan. Jag håller på och kollar högersidan. Jag kollar där lite. En dörr öppnar sig framför mig. Jag är också på övervåningen. Var någonstans på övervåningen du då? Trappan på vänstersidan och så bara rakt fram. Jag har tvåa på EMF. Och kommer röka från munnen. Mm. Så freezing time. Vilken sida av övervåningen? Kör bloggen. Margaret, are you here? Show yourself. Kill the devil. Miss Johnson, are you here? Vad är det här? Jajamän. Jajamän. Miss Johnson. Okej, vad är temperaturen? Minus 6 grader. Ja, minus 2. Ja, men då sträcker vi det direkt då. Alltså jag säger, om detta är en demon, jag fucking går. Margaret, give us a sign. Show yourself, lady. ASMR alltså, wow. Hon vill inte prata i spirit också. Detta är en demon alltså, fuck off. Bebisar är demoner. Har du någonsin spelat detta spelet och mött en bebisdemon? Nej, det har jag. Och jag kommer aldrig göra om det igen. Vadå? Mötte bebisdemoner. Det är det här spelet, ja det har jag gjort, det är kul. Man börjar skrika som en liten tjej. Ni kan ju gå som nu kommer dit snabbare, gå ner hit till oss då. För det är en dörr bakom mig och sen är det trappan precis upp där. Så får ni rummet precis framför ögonen. Oj, oj, oj. Det finns en utgång på den andra sidan också. Den jag menar. Johnson. Attack Christobia. Han ska du fly. Lever alla? Svar ja. Du är närmast. Nu är det hög aktivitet inne. Ja, det är någon som tar med en kam. Jag vet inte fan vad han gör då. Ja, det blinkar där på den gröna skiten. Ta med dig en kamera. Nu går jag tillbaka.
Ja, jag är död. Det är långt bak här, gå in själv. Jag står pojka. Fan vad vi laggar. Vad har vi för bevis ens? Jag går in då och kollar saker. Ja, USA är ju typ tropiken.
Har du någon bok här uppe? Svar ja, men då inget skrivet in. Frågan är om Jesper dog väldigt snabbt och spöket var väldigt snabbt efter han. En kamera väl? Den ligger väl på golvet också. Vi har en kamera. Ja, jag satt på den där inne. Jag satt ut en kamera inne. Jag såg ju inga fingerprints. Jag tror att jag vet vilket spöke det är, för detta spöket är ju våran Sanity. Kan vara Jure, eller Juri, men du ska vara Ghost Orb och DOTS-projekt. Ja, där så måste vi in en kamera. Oj, där var någonting som flög där. Kolla. Den kastar grejer. Nej, det är Jesper. Ja, där är det. Vart har vi utgången på den kameran? Alltså dörren? Ja, åt vänster. Du ser dörren öppna. Ja, det är det. Jag gissar på dig, alltså det är det enda spöket som är att det var en Sanity just nu av de vi har valt. Alltså de vi kan välja med. Nästa kamera, du är nästan behövt ta i korridoren då. Som bara pekar rätt i korridoren. Men fan är det som är ett pil som jag vet inte vad? Det vill du, du som äter Sanity pil som bara har den. Jag har ätit en. Han drogar. Gillar spöket vara själv eller? Ingen har. Ska kolla. Chris, gå ner för trappan igen. Ner? Kan någon kolla min Sanity? Ja, ner. Och så går du in i rummet rakt fram där. Här ligger ett lik. Ta kameran så ligger den. Och här ligger kameran, den ska ligga under bordet. Ja, något sånt. Se inte den. Inte den här? Nej, den har ingen kamera. Hello Sky Trevor from Minecraft, right? Tripod, let's go on go. Dystopia. Oh my god. Hej då, jag är död, I see you on the other side, Bob.
Vem dog? Alla klarar sig, men du har 2% i scenet. Ja, jag hade 4 förut. Men du får ju vad fan gå efter mig när jag har 8-8 och fucking kryssar 4. Ja, du har 70 då. Fuck. Jag går upp. Ah, fan. Fel. Gå till vänster. In där, ja. In där. Det ska ligga framför bänkarna eller bakom. Ska jag bara ska jag vara på tripoden? Ta den, gå. Ställ den i korridoren där uppe. Vi har en kamera uppe i korridoren, men sätt den i trappan då. För han verkar vara ner på nedvåningen. Här typ? Yes. Ja. Aktivitet igen. Aktiviteten är hög. Sluta han jaga eller? Rakt fram så jag. Do you have this game, Sky Trevor? I bet you do. Jag ska se om han går. Inte jävla intressant. Tja bloggen. Vad har vi för bevis nu? Ingenting eller? Har vi fått verkligen en ghost orb då? Sverige. Oh yeah, well. Du får ju gå in I think I'm pretty good. Om du känner för det. Jag tror det. Jag lovar inget, men... Man kan ju se D2S genom kameran så. Jag vet inte. Jag kan kolla tillräckligt länge. Nej, vi kölar på det som där vill säga då. Jag lovar inget, så blir inte arg om vi har fel. Ja, nu blir det smist. Nej, det är ni som avslutar, inte jag. Vi lämnar Chris här. Ja, vi gör på det. Nej, det gör ni inte. Han på. Är Jesper klar? Han är säkert klar. Ja. Are you from America, Sky Trevor? Because most of the players who are from America in Minecraft is from America, so. America, well, USA. Jaha, ja. Vadå, hade vi rätt? En demon. Då hade vi inte rätt, ja. Ja, jag är redo. Vi kör en till, eller? Nästa gång lyssnar på mig, jag kan mina demoner. Nja. Varje gång jag har sagt min demon så by the way, thanks for follow. Vi kör en till och sen får man chans att sova.
scooters in Minecraft. Ja, man. Sure about that? You left for another server, right? How is that going? How's the activity on that server? Är inte mediet det svåraste du kan välja? Jag kan bara välja detta. Det är svåraste. Ja, men vi bara i 12, vet du. Ja, starta då. Chris. Ready up. Var det lugnt? Nej. The other Minecraft server you talked about. Right? No, I don't even know what you, maybe it was another guy? Yeah, it was another guy, I'm sorry. I mixed you together with Elite Telecaster. I'm sorry. Don't mind. Don't mind. Är det här inne? Ingen som har UV. Jaha. Nej. I bilen. Det var namnet på personen. Vattnet och så att säga. Linda... någonting. Linda, where are you? But you know, I never stream Minecraft. I just want to relax when I play Minecraft, so you'll never see any Minecraft streams here. Haffa? Ja, är det bilen? Jesper, stäng av ficklampan. Borta, så. Inga fingeravtryck. Jag såg henne. Oh la la.
Can you show yourself? Would you like to show yourself? Linda, where are you? Dörren stängs. Thank you. Vilket EMF har ni? 2. Can you please close the door and show that you are close to us? You fucking gay. Hon verkar inte vilja prata via spiritboxen. För mig är det helt okej. Okay. Har vi inga videokameror så? Jag har satt upp en kamera precis. Ja, Ghost Orbs. Orb. För var någon svaghet kommer typ. En till Orb. Orb är första i ruset då. Så det är Ghost Orb då? Jajamän. Die i spiritboxen. Då har vi spiritbox på det också. Då är det ett bevis till, sen har vi spöket. Ring alla med vilka bevis vi har. Hon är här, hon är här. Här är hon, här. Någonstans, i det här rummet. Hon går i alla fall här. Hon står precis i min kropp. Can you please write in the book if you want to? Jag står nu, typ. Det fungerar genom att hon ska typ springa igenom den snabbt. Så funkar det. Ja,
täcker din mun där. Mm. Någon som har termometer på sig? Jag har plockat den. Ja, minus 8. Hon står typ här. Då är det inte dots då. Då är det freezing. Svar nej, då är det freezing. Ja, vi ska komma average under 25%. Ja, ja. Vi är på 45. Kommer. Crucifixen använd. Linda Martin. Yeah. Your little ghost. Sky Trevor. I mistook you for someone else. So don't mind. I misspoke. Show yourself, crazy woman. Where are you? Jag behöver inte ha två spelboxar igång. Jo då, du vet väl vilket rum hon är i. Hon bör prata. Ja, så du håller reda på honom då. Hon är här. Ja. Linda, are you here? Oj. Sparkar en liten viskeflaska. Det här var nog han då. Nej, det där såg... Ja, det är väl super. Hallå? Denny pojke. Lever alla. Det är kul. Hohohoho. Ja, lever. Någon slänger ut i bilen och kollar average. Han har ja, vi kan ju hålla på med Devil's Crop medans. Jävla T-bag. Ja, vi är klara. Average 22. Rushby. Tack så god. Vad stängde du dörren in till det rummet? Men vad hade vi för Mr. Freezing? Mm, ja, Rio. Ja. Antagligen ska det vara det. Vi får se. Ja, kör. Jaha, här öppnar vi igen. Han är tillbaka.
Oj, jag vann 1%. Oj, där vill sticka bilar. Har du feber? Har du corona? Fick ett jävla fult ansikte Chris hade för jag började i det, bugget i det. Sicka jävla tänder han har. Ja. Ja, jag har bara sett dem. Då tackar jag bocka för mig då. Nej, det gör det inte, pojk. Ja, jag med faktiskt. Ja, på detta spelet gör jag det i alla fall. Jag sitter kvar i Discord, men detta spelet, tack och hej då. Vadå då? Vad ska du göra? Jag drar och lägger mig. Jag ska spela Balloon. Okej, vad ska du? Ja, drar och lägger mig. Hallå? Sju. Ja. Tråkigt. Ja, får inte jag upp Discord överhuvudtaget? Vad är det här? Men det är roligt att spela Puffobia, alltså, jag ska veta nu. Ja. Discord har ju buggat. Discord har buggat för mig. Ja. På vilket sätt? Jag kan inte få upp det. Minimera. That's what he said. Oj. Ja. Men det vill jag ringa dig på Snap om man letar lite sån. Yes, ja. Och ni andra får ha det. Ja, hej. Ha det. Hej. Ja. Svar här. Vad sa du? Svar här. Och du svarar, eller va? Ni är kvar här. Ja, ja. Ni sa hej då. Åh, oh, nej, alltså jag menar bara spelet. Jag kan sitta kvar på om du ska. Vill inte du spela med, Jasper? Jag vet inte. Vill inte spela med randoms? Svåraste. Nej. Nej. Stänga ner då. Random svåraste känns oerhört. Nej. Ah, ja. Vad fan? Va? Varför sköt inte den? Vad fan är detta? Då. Ja, kom igen Jesper. En. Nej. Fan. Ja. Jaha, då måste jag stänga ner streamen. Eller byter du bara spel? Ja, till Bloons, precis. Ja. Nej. Eller så kör du det där i Europe. Nej. Det är för sent för det. Det är så. Får du inte spela så ner då, Jesper? Nu är det läggdags. Nej, det är snart läggdags. Ja, Jolle kommer att lägga dig. Ja. Blir det Minecraft för lilla Chris? Mm, kanske. Runt 5 minuter. Du vet, som man brukar göra. Du förstår? Mm. Du ska också jobba imorgon, va? Ja. Otur där. Ja. Nej, men då hörs vi imorgon då. Kanske. På kvällen. Ja. You never know. Spela fast med Fobian, kanske? Ja, lätt alltså. Svåraste svårighetsgraden.
Ja, då får ju någon annan vara ledare dock. Då kan jag gå in utan ficklampa, det är lugnt. Ja, det gör du ändå ju. Ja, det är... Sacrifice dig själv. Så du gör. Ja, ja. Men vi hörs imorgon då. Ja. Yes, hi. Hej. Ja, nu Jesper. Nu ska jag spelas. Fast med favor. Nej. En gång till. En gång till. Nej. Nej. Nähä. So, what is going on with the screen? I'm just standing the stream, so it's like my switch between games screen. But yeah, thanks for a follow. I might stream the same game again tomorrow. So, thanks for the follows today, Makan and Sky Trevor. For playing some random people, I guess, from Denmark. It's like almost midnight, so it's night time, like the night time. Ja, precis när jag skulle gå in på servern så typ verkar det krascha.